låser pucken. Bolurs här och checkar. Kommer allt om Ernerö ligger på. Det är Christian Bjelke som går vinnare ut den här situationen. Nu såg jag fel, det var Kasper Espola. Oj, ja, där gör Borås 1-0. En liten fladderpuck som åker ut i mittzon som han snappar upp. Nummer 19, Anton Jonsson. Det är 1-0 till Borås. Detta, ja, det gör Nettorp jättebra faktiskt. Ja, jättebra spelat. Nu kommer Axel Aldén. Oj! Oj, oj, oj! Vilket mål han gör, Axel Aldén. Riktigt snygg upprullning av Nettorp. Det är Alexander Karlsson som lurar och spelar ut till högersidan. Men vänder sig om och spelar snabbt ut till en fristående Axel Aldén som kommer in och sprättar upp honom i gruset. Ja. Sen kommer Christian Bjelke från Borås. Oj, vilket mål han gör. Riktig soloride och sprätter upp han i krysset. Ja, han får komma väldigt långt från egen zon. Gör en klubba skridsko. Ja. Ja, det Borås står upp på blå. Oj, det är lite slarvigt. Och nu är det upprullning. Och där är det 3-1. Nettorp chansar lite. Går bort sig. Och Borås står upp på blå linjen. Kan spela snyggt. Och det är första femman. Jättebra, det blev 4-1. Han gör något snyggt. Det är Linus Bergman som driver in. 19.53. Ja, en slarv från Nettorp. Pucken, de försöker med boss igen. Den här gången lyckas de. Det här måste de läsa lite, tycker jag. De har försökt ett par gånger. Och det är avdelningen billiga mål. Joshua Karlsson spelar fram till Albin Eriksson Valleborn. 5-3 då i 2 minuter. Nu har ni inte chansen i alla fall att få göra ett mål. Nu ska vi se. Ja, då måste pucken gå fortare. Så ja, där kommer det. Direkt skott, det var vad vi behövde. David Andersson. Vi gör mål, det är 2-5. Det tog bara 12 sekunder.